Det ser ut som landet drabbats av en epidemi. Och problemet är inte sjukdomen eller rädslan där ni, utan narkolepsi, för alla sover överallt. Ingen stopp, ingen slut, ingen vet när det börjar, men jag vet att till slut kommer alla sova om inte vi gör någonting nu. Och om jag själv velat göra en zombie, hade jag gett den ett barn, en villa, en kombi. För zombie sliter varje dag utan att försöka nå någon form av mål. Över våra egna svenssomnivå så tycker jag inte alls att det är konstigt att in i väggen vi går. Och det jag snackar om är ingen liten tupplur som är lätt bortglömd. Det är tunga saker, broder, ingen REM sömn. Rapid eye movement, sömn full av drömmar, trollkarar och drakar. Men när man drömmer som mest, ja då är det lättast att vakna. Jag saknar och åtrår så många ting. Bara du skaffar den nya tvn vid ditt liv, amazing. Bilen, huset, allting sånt. Du vet om 70-80 år så är allting sånt. Eller rosta till små bitar på marken, oavsett om du haft bensin eller sirap i tanken, eller hela Gotlands värde på banken. Noll, för det är tanken som räknas, har jag hört. Så jag hoppas att det är dina tankar jag berör. För katten Ondes plan att varje dag göra samma sak, jag är syn för er. Så varför sover du? Vakna! Man kan inte sova bort alla problemen, så vakna! Ta det här som en kalldusch och bara vakna. Vakna, vakna, varför sover du? Vakna! Man kan inte sova bort alla problemen, så vakna! Ta det här som en kalldusch och bara vakna, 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 vakna. Varför sover du? Vakna! Man kan inte sova bort alla problemen, så vakna! Snälla, snälla, vakna! Ta bara, ta bara vakna, bara vakna, snälla. Vakna, vakna upp ur din sömn, vakna upp ur din dröm. Sluta leva i det ytliga, sluta leva i det tomma. Det meningslösa chatsen som förstör, förgör och förbränger våra liv. Tills dagen då vi spikar och stänger igen våra liv. Och allt som krävs är ett litet men bestämt kliv. Och när ditt hårda hjärta spåra flöda fram som smält is, så tacka inte mig, för jag gör det på hans vis. Och det finns massvis med exempel på hur ni sover, hur ni missbrukar och slänger bort era gåvor. Jag ber er snälla, tänk lite mer, lite djupare, se bort om allt sex och allt supande. Ställ dig framför spegeln, och jag vet det låter sjukt, men ta en tyst minut där du släpper allt och bara pustar ut. Se dig själv i ögonen och fråga, vem är jag? Och vad är mitt syfte? Tror du helt ärligt att det är spriten som lyft dig? Nej, för han som byggt dig hade en plan från dagen då du föddes till ditt sista andetag. Och hur mycket du än syndes, så är hans nåd i varje dag. Så varför sover du? Man kan inte sova bort alla problemen, så varför ta det här som någonting annat än en kalldusch och bara vakna, vakna, vakna. Så varför sover du?